första gäst. Han är kanske Sveriges mest framgångsrika hovmäster. Aktuell i vår tid är nu. Ta hand emot Bellan Ros. Tack så mycket. Du och de andra i denna vår tid nu-serie, ni har genomgått världsfreden 1945 och arbetarrörelsen på 60- och 70-tal. Men det har inte förändrats någonting i utseende. Hur gammal är du egentligen? 126 år gammal. Juni. Ja. Ni ser mycket yngre ut. Ja, tacka ödmjukas, herr Skavlan. Du kan säga Fredrik. Ja, tacka ödmjukas, herr Fredrik. Nej, du kan säga bara Fredrik. Ja, tacka ödmjukas, herr bara Fredrik. Ja. Det har blivit dags för nästa gäst. Hon är Sveriges kanske mest kända tyske. Ta gott emot drottning Silvia. Ja. Jag måste ödmjukast framställa mina underdåniga hälsningar till hennes majestät drottningen. Jag ska genast hämta menyn. Ja. Nej, medan nu får du sätta det här. Varsågod och slå ner er kött. Drottningen, prins Andros 60-årsparty, det vart inställt på grund av sexanklagelser och hittan och hittan. Men kom detta med Andros som en chock? Nej, jag tycker inte att han är tjock. Ni får ursäkta, men sitta inför drottningen och insinuera att hon är tjock. Det är en värdighet. Nej, jag har inte sagt att han är tjock. Vi snackar om prins Andro. Han är inte tjock. Jag förstår, jag förstår. Ja, det är han. Och en bock. Äckligt! Vidrigt! Ja, ja. Vårdan, vårdan. Det har blivit dags för vår nästa gäst. Ta hållet emot Gene Simmons! Drottningen här och Bellan Ros, så har det inte förändrats någonting i deras appearance under alla dessa år. How do you do it? Sex, drugs and rock and roll! Oj, men så festlig. Det var ju så jag också träffade kungen. Sex, drugs and drottningholm. Det är äckligt. Inför drottningen, jag ber om ursäkt. Det är äckligt! Ta hållet emot en stor och härlig musikakt! Yeah, I'm ready! Nej, inte du, Jean. Melissa Horn. What the fuck? Skicklig gott att se dig, Melissa. Och ikväll ska ni bjuda på en överraskelse. Ja, precis. Jag kommer att spela en låt som heter Överdrivet övergiven. Och så kommer Hasse Andersson här med att hjälpa till på refrängen. Hallå, hallå! Ta oss emot Melissa Horn och Hasse Kvinnaböske Andersson! Jag har ångest mitt i natten. Och jag har ångest mitt på dagen. Och jag har blivit lämnad av en älskare igen. Men i det här laget där jag var. Sjunga en drag, spela upp för jul. Sjunga sommar, sjunga sol. Tjur och kim och sålde luttan natten lång. Tjoho! Jag går ensam genom livet. Och i hjärtat är det höst. Jag spelar upp i jul. Dansa nu, dans med tur. Tjur och kim och sålde luttan natten lång.